Vad heter det? Infected Mushroom, har jag sagt. Vad heter den? Outbreak. Operation Outbreak. Ja, Outbreak. Men de kör inte så mycket Outbreak på SIG faktiskt. Nej, de har ju bara vanilla-kartor. Aha. Ja. Oh. Gör ni en rusning till Caesar, eller? Jag fick inte tanken. Nej, jag fick inte tanken. Jag är den över. Jag tar en fyrhjuling. Hoppas på det bästa. Ja, smitta nu. Smitta. 3, 2, 1. Vi inte delta. Vi kan åka en annan väg nästa gång. Mm. Jag vill inte delta så fort som möjligt innan de kappar den, så vi kan åka. Ja, men jag kommer vara först ner, men det kommer säkert komma massa fordon. Nej, fan, nu hinner vi inte. Kuken. Eller? Kom nog förra gången. Jag fick jätten här med kulsprutan. Så, nu kan jag backa. Jag lagar Hans. Jag är tank på delta. Behöver du backa ännu mer eller? Ja, kanske, men jag har ingen. Nej, hälften. 50 jag gasort nu. Nej, jag fick av dem. Jag fick av dem. Jag lagar det. Nu bara ser vem som kappar den snabbast. Det är väl de som tar A den här gången. Ja, vi tog A. Inne. Tog ni A? De tog A. Eller vi tog A. Vi har den på vår sida. Alltså, någon annan i vårt lag tog Tank höger. Det är rätt. Men träff. Han är död. Jag är inne och kappar. Fyfan, det är mycket folk här. Vem är sanerad? Här är jättemycket folk på Delta. Ja, väldigt mycket. Ja, jag vet. Sjungligt. Inga på Echo, för de tar vi. Yeah. Åh! Lagar Hans. Jag kan inte röra mig ens. Det är så sjungligt. Hälften. Ja, tack ett. Tack ett på mig. Oh. Tack ett på mig. Jag missar 25. Sin grej. In Hans och förbaka. Inne, jag har gasork. Jag kommer garanterat tillbaka. Ja, han är på väg in mot mig nu. Vad har ni efter? Jaga. Vissa jäder man igen va? Ja, jag har spottat hälften. Honom. Han har gett på sig. 75. Inne. Jäklar. Kommer strax. Bakom. Ja, vad fan. Runt på. Aj. Den där kullen brukar man alltid vara på. Skit ur sig. Ja. Aj. Nu måste jag laga. Ja, rakt framför mig vid hjulingarna hos. Jag fick någon. Huset. Ja, jag sitter. Höger huset, två stycken. Ja, det är väg, insen är väg. Fick en. Satan. Ja, träffade jag. Bakom oss, det är två stycken. En är död, det är tre fält bakom oss. Två är döda. Snyggt. Okay, jag lagar. Nej, ja, jag är död. Okej, okay, jag försöker backa. Ja, men på... Backar. På kullen här. Backar. Ah, fick sladd. Okej, jag stannar här. Alfa går ner sjukt snabbt. Ah, de skjuter på mig. Okay, jag är död. Jag har dem. Jag tog dem. Men han dog. Ah, de har lagt min... Ah, nu jävlar. Nu ligger jag inte backa. Till. Hur mycket hade jag kvar, Hans? Jag har han... Ingen aning. Mer än 25. Okej, men lagar. Aj, vi död igen! Men vad fan då? Sjukt som vilken infanteri de har. Du får nog backa ännu längre, vet du. Ja, det går inte bara där. Det går inte bara där. Nu, här. Här kan du stå. Oj, de har... Ja, de tog av sjukt snabbt, måste jag säga. Nu har de delta också. Inne. Där har vi en. Lock.
Där var en. Oj, där var två. Jag är uppe på kullen. Nej. Nära. Jag dödade. Vilken på kullen? Jag lagar. Jag lagar. Jag tror det var den sista. Ja, det var nog bara två där uppe. Inne. Ja, okej. Har vi labb? Bra, vad händer? Har du våran labbbula? Ja. Kan du vänta in här? Ja, absolut. Du åker precis förbi mig. Jag åker in mot fordon. Vi är på väg mot... Ja, han bakom oss. Fetto, Fetto. Nej, ja. Bakom oss. Fråga dem. Han är död. Jeepen är borta. Och han satt i. Ja. Men vad f... Ja, de är jättemånga. Stenbacka är hem. De är jättemånga här. Tappa inte våra A nu. Nej, det är inte våran, det är deras. Flygplan höger. Ja, men det finns på appen här bara. Han hoppade på Adam. Får ju någon gärna logga mig eller ta över. Ja, jag har helikopter på mig nu. Jag behöver någon i A. Vi är döda, denna. Vi är döda. Ah, fan då. Backa och laga sten så du kan ta ner helikoptern. Det här. Eller ge en teknik så kan han ta ner. Nej, alltså, det var nog bara de två i jeepen. Har ni A-an? Ja, nej. Den har. Vill du ha den? Ja, men om du... Jag kommer. Men kör ifrån han som står vid A-an till er den där. Ja, han gick iväg. Ja, men han gick iväg. Jag kommer. Nu. Nu. Var är du? Ja, tack så mycket. Nu ska jag bli skjuts av. Vill du åka med mig lite sten om du vill? Jag har dock ingen lagning. Nej, det blir det. Fel av kitty-kitty-katt. Vi kan skjuta på någon. Vi pushar Charlie då, det blir lättast. Ja. Kan vi sluta Snake också på vänster sidan, tänker jag. Ja, den är ju här. Vänster om oss. Revolution. Ja, så pass. Men hur kan han inte dö? Den är ju sämre för oss egentligen. Men... Mm. Mm. Det är lite både och. På sid så är det en jädra fördel. Snake tank, backa. Han är ju attackerad. Ja, det kan ju komma andra grejer. Jag måste bara köpa och laga lite här. Tank bakom oss. Tank bakom. Lager. Håller du lite koll, Sten? Jajamän. Är han här, eller? Ja, han är död. Du är fullagad. Oh, vad tur vi hade där, då. Ja, bra. Då är båda tankarna döda, då åker jag in och tar. Ja, jag kom på din höger sida. Passar det lite. Åh, oh, fan, där. Två stycken. Där såg jag. Rakt fram bakom huset till vänster. Ja, jag gick in bakom containern där. Rakt fram. Det är jättemycket här. Mhm. Ja, det är en uppe bakom oss. Fan, kan inte få... Nej. Ja, bra. Tack till Snake. Fick jag dem. Ja, fy fan, nu är två där. Skitbra. Spana på varandra. Nu åker jag upp igen. Bra, jag står här. Jag vaktar laga in. Laga lite här, va? Vi håller, ska hålla Charlie. Ja, kolla, dubbelkolla. Laga. Helikopter-eko. Inne. Två fyrhjulingar på väg mot mycket infanteri här. Jag tror de är vid poolen också. Omtrent. Ja. Klotta är i poolen. Helikopter går. Ah, han är du. Han är du. Där har vi på höjden där. Tankar. Där. In i huset här. Mycket infanterier. Ska ni en sån där jobbig? Det är ju skitmycket, de har ju spånbit. Nej. Nej, you're just bad. Vad vill du ha? Seeds, savad, blocker. Nej, Dawnbreak, parcel, lång. Jag kan köra seeds, jag vet inte, jag tror du kommer tillbaka. Ska vi ta Savod då istället? Ja, det är en sån här jobbig röv. Savod får vi inte... För Savod brukar problem med att få tank. Döda porrkillarna är här.
Min... Jag ser egentligen Lankang, men det avbryker ju. Är Lankang då? Ja, det är det. Vi har ju revansch att utkräva. Ja, vi kör Lankang. Jag måste försöka backa. Aj, jag är död. Ah, fuck. Ja, du hann hoppa ut där sen. Jag slänger ut lite miner här. Det är 4 killstryck. Vad har du hållit på med, Benny? Nej, jag bara köttar. Det är bara köttar. Vad fan är bara... Det är inte konstigt att han har Rambo som Discord. Jag fattar faktiskt. Men vad mycket för Outbreak? Då låg han ofta själv liksom på en karta och bara kappa skiten nu. Jag fick han på incendiar. Tank bakom byggnaden. Ah, fuck, jag något bakom mig också. Nej, det var tanken. Nej, det var inte tanken bakom mig. Oj. Du är hög trafik, Benny. Inne. Ja, men det är inte jag som kör. Tank Charlie nu, tank Charlie nu. Ja, jag vet, men jag hade någon som skjuter mig till lab med som jag tog tag på. Hur fan tog keg? Det är inte jättemycket skada, men den är bara irriterande. Ja. Kan laga. Har vi Bertil då? Jag åker ändå in och kikar. Där är en. En sprang in på Bertil. Honom tar jag. Ja, det var nog han med till A. Ja, nu kommer det tank. Den är snake efter dig. Ja, vi möter honom. En tank min... är död i alla fall. En tank är död. En till där nere. Han är... Jag har... Jag fick han som sprang in här i alla fall. Juling. Jag går i vänster om dig. Ha! Den låste på fel. Den låste på fyrhjulingen. Va? Ja! Jag sparar det. Har de ingen helikopter att skjuta på? Nej, de har ingenting uppe längre. Nej, de flyger ju inget. Nej, vi har ju delta hela tiden, så det är inte så konstigt. Sen ligger en mina bakom dig, Benny. Ja. Så du ser. Ja, jag försökte ta den minst en... Ja, de backar tank på väg. Från stadsbad. Jag lagar. Ja. Det är någon för Charlie fortfarande. Inne. Sten, jag såg honom. Han på taket. Charlie går ner. Vecko går ner. Bra för oss. Eller går upp, jag vet inte vad man ska kalla det. När vi plockar den kanske går det upp när vi tar den och går ner när de tar den. Det låter sig ganska logiskt. Oj, vänster hade jag någon nära. Aj, klaga Hans, jag tror tagg. Du är mer än 25 i alla fall. Ja, jag ligger så... 25. Ska jag hoppa in? 50. Ja, 25. Det problemet är att jag tankar, men den är så jävla... Jag är inne. Backa, backa, backa. Det är incendiare på oss, så jag kan inte hoppa ut. Backa. Okej, backa. Laga här då, så får vi se om Benny kan ta tanken. Här. Ja, vi dog precis. Ja, okej. Okay. Skysigt. Jag hade tanken på mig, men jag kunde inte skjuta så långt ner. Han var liksom nedanför mig i tanken. Tank vänster. Snett gud. Vänster, titta vänster, titta vänster. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Jag och så bakom oss också. Han har inte sett oss bakom oss än. Ja, nu har vi två tanks på oss. Nu har vi... Ja, nu är jag död. Nu är jag jättedöd. Är ni där nere, eller? Ja, två tank Charlie. Fick de er? Ja, då törs jag inte. Då är de vid liv. Jag fick också Benny faktiskt. Så att... Jag backar runt kullen mot Adam. Men Love också. Tror jag har två tank. Det är en historia om Desert Storms närmare amerikanska stridsvagnarna Abrams. De hade ju Irak hade ju såna gamla ryska stridsvagnar som man vevade för hand. Oh. Det är en sån där sägen om att amerikanerna åkte så pass snabbt så att
så att, och så pass liksom hårt så att irakerna kunde inte veva sina liksom sina tåg tillräckligt snabbt och komma tillbaka. Tank. Ja. 3, 2, 1. Den nedre tanken är ledig om de vill ha den. Mm. Det är bara sten som är dör. Ja, om någon. Sten är någon. Ja, är någon, ja. Vi har delta tank. Tank delta bakom dig nu. En tank delta, en tank echo. Ja, oh, shit, Uno. Ja, vi rushar på dig. Kom mot oss, vi kommer. Jag åker ner på Caesar. Kommer efter dig. Ja. Oh, jag lagar bakom. Han har lagt en incendiare och jag är död. Det är death. Ja, men jag fick honom. Nu är Hasse död allihopa. I'm alive! Han har till vänster om det där. Vilken tur att vi har spanat där, Snake. Lagar. Bra med spana tycker jag är så jävla jobbig. De borde vara lite längre ut i vägen i alla fall. De slapp vara här framme för kapparen. De har den på taken nämligen på... Där, höger, höger. Kan de... Så jäkla böka att ta. Rakt fram. In emellan. Bakom. Han ska vara i containern. Han borde vara död, men... Laga, kan laga här. Ja, fy fan, han blev det. Där är han. Hook. Oj! Oj! En som blir bannad. Snake fixar så vi tar tillbaka Delta. Det är nice. Jag såg han. Paniken där när man spanar eller någonting bara. Jag ser då. Jag fick 4 stycken här. Åh, en till där. Nej, han är död. Jag lagar. Men jag så. Var kom den ifrån? Jag åker upp på backfield. Vänster tror jag. Love Echo. Inne. Laven uppe mot Delta, om du tittar upp mot Delta så har du Laven. Han lagar nog där, det är våran. AK, fyrhjuling. Ja, jag fick en på incendiare också. Jag fick en till tror jag. Sitter den i toan uppe på det... Ja, jag märker det. Jag backar.
Ah, jäkla fyrhjulig. Fick en till. Jag är ute och lagar. Vi är väldigt lika jämna jämskår, du och jag. Tycker. Ja. Ja, mitt lag vann i alla fall. Det var det som var viktigt. Mm. Och det var fint. Planet där. Mm. Det var planerat. Den kommer. Två medaljer. Repair tool medalj och tank. Hucke, vet du vad jag gör? Nej. Chips, cheddar, sour cream. Jag vill inte launching dam igen. Vad fan. Sour cream. Mm, cheddar och sour cream, ja. Aldrig testats. Den var god. Sour cheddar cream. Är den ny? Ja, det är Stellas. Ja, det är Stella. Den nya är ju sån här chipotle, eller vad heter den? Ja, jag fick an. Ja, du fick tanken. Här ska bli skjuta.